Dragan Kapcevic som med sina fullträffar ser till att det blir en seger, och så här såg det ut den här kvällen. Det var alltså Assyriska som tog ledningen med 1-0. Det gjorde man genom Daniel Sliper på det där viset. Och det efter att det var Assyrius som egentligen hade haft det största bollinnehavet. Och till slut så skulle de också hitta sätt att hitta nätet. Det är Sirelius som spelar in och det är Dragan Kapcevic som gör sitt första mål för kvällen och kvitterar till 1-1. Sen var det den där omdiskuterade situationen som omdöms att inte vara offside, och då kan Kapcevic utnyttja det friläget mot Malmqvist, göra sitt och anlagets andra mål och fullborda vändningen, segern 2-1 till Sirius. Vilket ger oss de här resultaten från den 15:e omgången. Som sagt, Örgryte och Åtvidaberg avgörs senare i sommar. Och segern, precis som vi var inne på, innebär att Sirius klättrar upp i serieledning med en poängs marginal. Och det är tätt både i toppen och i botten av Superettan.